The Nord Keyboards headquarters is located in Stockholm, Sweden. This turn-of-the-century house hosts our R&D, service, logistics, sales, marketing team, and our factory. From hardware and software to sampling and sound design, all our instruments are designed, developed, and manufactured here. This is where the journey of all Nord Keyboards begins, from the initial idea to the final instrument. Jag har ju liksom aldrig tänkt tanken jag skulle vilja ha en syntfabrik. Eller, det var liksom helt far out. Alltså. Vi som designar instrumenten här från början, det är ju jag, Björn och Magnus. Vi har ju en väldigt intresse av livemusik. Det är väldigt speciella krav som är fascinerande. Vad är det för krav som gäller? Det är ju en tuff miljö, det är en stressig miljö, det är professionella musiker, det är små och stora sammanhang. Det är otroligt fascinerande om man kan göra en produkt där en livemusiker som har varit på en stor turné kommer och säger fan vad skönt alltså. Nu har jag gjort stor turné bara med en stage och en elektro. In addition to development and assembly at the Nord factory, we collaborate with a strong network of local subcontractors who manufacture the components for our keyboards. Most of them have a unique story and a long relationship with Clavia. A 3-hour drive west of Stockholm, we find the company Nordic, who is our main supplier of metal parts. Vi gör ju både detaljer till syntar, pianon, stansning, laser, där svetsning, pulverlackering, skrintryck, kantbockning och sen mycket montering. Så hänger ju då NS4, Stage 4 artiklarna, så de går in i ett tvättsystem nu med 6 olika tvättsteg. Det är pulverlackering, så här lägger vi på den här Clavia röda strukturfärgen. Skrintrycket har ju funnits i 3000 år så det här är ju verkligen ett hantverk. De som jobbar här, de har ju liksom fingertoppkänsla utöver det vanliga och det är bara erfarenhet och tid allt att lära sig det här och vara noggrann, väldigt noggrann. The circuit boards are manufactured at Mitak and Digmata. Each circuit board is soldered, carefully inspected, and thoroughly tested. All panels are put together by hand, including the circuit boards, dials, and buttons. Det här är paneler, det här är Stage 4, det är panel 1. När man handmonterar så gör man också en noggrann kontroll för att säkerställa att det håller högsta kvalitet. Företaget grundades i Enköping i en lada. Från början så sysselsatte det en person, idag är det 20. Och vi har samarbetat med Clavia i 30 år.
Vi har regler här som vi försöker köra på. Det är att en knapp, en funktion. Det läggs mycket tid på man kan kalla det för optimering då. Att vad är de viktigaste 40 eller 30 parametrarna? Hasse som grundade, han är ju livemusiker själv och har spelat en massa på olika scener och band och så vidare. Och han har ju alltid varit stenhård på den här filosofin då, att ta bort allting som är ovidkommande. Det ska vara musikinstrumentet som är i fokus. Man vill ju göra det här så lätt manövrerat som möjligt för den som ska spela instrumentet. Man behöver inte vara musiker, men man behöver förstå hur en musiker tänker. Vi kan ju diskutera en parameters vara eller inte väldigt många timmar. Alltså. En knapp kan vi prata om ibland i dagar. Alltså. Om den ska vara eller inte vara. Och så har vi olika argument, vi är inte alltid överens. Det är viktigt att man har en egen idé att stå på. When I think of you, I picture all the flowers you bloomed. When I think of you, I hear the fading cry of a loon. When I think of you, I feel the lake breeze cover my skin. When I think of you, I The family-run company Fatar manufactures the keybeds for our Nord Stage, organ, electro, wave, lead, and piano series. Fatar was founded by my father in the 1956. I remember very well, 30 years ago, there were a small company, Klavier grows. More and more, year by year, grows. At the level that I do remember very clearly at the beginning, nobody believed that they can do. They have innovation spirit, and it's an exchange partnership that we transfer our experience to them and they transfer their experience and allow us to improve our product. Our Grand and Electro HP series feature keybeds by Kawai. En sak som är väldigt viktigt som har varit en stor del av mitt arbete här och allting, det är ju att utveckla hårdvaran, elektroniken hand i hand med programvaran. Vi gör allting själv, vi gör all vår egen elektronik, vi utvecklar vår egna operativsystem så vi har full kontroll. Vi är ett litet team här, vi är inte mer än 10-tal personer på hela utvecklingen. Vi kan bygga upp nya system som inte har funnits förut bara för att vi ser ett behov. Det är snudd på mer teknik vi utvecklar runt omkring produkterna för att hantera ljud, våra forskningsverktyg, våra mätmiljöer. Det är ju saker som inte går att köpa. Allt sånt måste vi utveckla själva. Att ha låg omsättning på personal och leverantörer är ju att man vet vad man har. Och även om det är någon som kommer säga men vi kan göra den här plåten 7 kronor billigare. Ja, forget it liksom. Man kan hålla ihop det bra. Vi har ju jättebra personal. Rutinerna finns och kommunikationerna finns. Och det är lätt att jobba. Based in a small town in Estonia, Jormas runs a custom woodshop, providing high-quality wooden parts for the Nord Stage, Grand, Electro, Piano, and Organ. Kuna kvaliteedinõuded on kõrged, siis ka materjal peab olema algselt juba väga kõrge ja kõrge kvaliteediga siis, jah. Siit on juba seda mustrit natukene näha, et see on selline nagu natukene marmorit meenutab ja Eesti Tiger Woods.
Not far from Stockholm, Zandrik runs a small family business called HMG CNC Technic, where the mod wheels are manufactured. Och ett litet familjeföretag med 3 anställda. Ja, vi svarvar mycket. Vi gör ett litet aluminiumhjul som de monterar i sina elsyntar. The carpenter Avi and his wife Inger live in a small town in southern Sweden. For more than 30 years, Avi has crafted the pitch stick for our stage, lead, electro, and wave series. Jag skulle tro att det är 160 eller 180 000. Det ligger någonstans i det spannet där. Över 160 i alla fall. 1000 pitchpinnar. Vet du vem som har gjort den där, sa hon. Nej, sa hon, det vet jag inte. Ja, men det har ju Abi gjort. Så att då bestämde de där på stående fot att de skulle kalla den för Abi-pinne i fortsättningen. Måste ju ha lite bus för oss också, kan ju inte bara vara seriöst. Once our subcontractors deliver the different parts for our keyboards, synths, and organs, everything is carefully assembled by hand at our factory in Stockholm. The development of our acoustic and electric piano, organ, and synth sounds is based on our long experience of meticulous sampling and digital modeling of electronic instruments. Det är ju kanske den viktigaste, svåraste biten att spela in de här instrumenten riktigt jäkla bra. Alltså. Ja, det är ett jättejobb. Jag håller på i 3 veckor och jobbar otroligt mycket med den inspelningen då. Först är det jag som väljer piano. Och det är ju svårt att välja flyglar som låter bra men inte för bra, lagom bra. Och sen man vill ha pianon alltså, som är lite så här skeva, inte så perfekta. Mycket av det som ger karaktär till ljud är ju imperfektioner i olika former. Vissa av våra mer populära ljud kommer ju från instrument som designades på 50- eller 60-talet och mycket av det som ger deras karaktär, det är ju begränsningar i den teknik som fanns då, som så handlar om att som bevara karaktären och personligheten hos varje instrument som vi jobbar med. Det är inte bara ljudet utan det är också hur det känns i fingret. Om du spelar på en tangent och känner att den liksom inte svarar bra, va? En ljudtekniker skulle inte kunna göra det om man inte är man måste vara pianist för att känna att det där fisset där, det svarar inte på forte liksom. Så att när jag är klar och de är klara, då börjar vi och då börjar omtagningen, så tar det 3-4 dagar. Jag är nog otroligt petig där.
lusten och liksom tillfredsställelsen av att hitta på någonting och sen så jobbar vi ihop det här och sen kommer det ut på marknaden och så säger alla fan vad kul och så rullar det ut och man ser det på stora scener. Det är ju en dröm ju. Ja.